Tobias frågade chans på alla tjejer i skolan. Det var bara hemkunskapsläraren som svarade ja. Men det var inte tvång eller så inkopplat. Tobias är ju bara väldigt resultatinriktad, Dora. Han ville att det ska gå fort och så. Det var inte hans fel att de kopplade in socialtjänsten, Dora. Vad gör du, Bubben? Jag får inte vatten, passar du det? Duktiga bubbis.